Jo, vi var i, ska vi se, det var Geiranger var det. Just det, vi gjorde en turné där på 80-talet. Och då satt vi nere i fjorden längst in. Vi hade kommit dit på dagen och vi skulle ha konserten på kvällen. Och då satt vi där nere och hade gjort en liten brasa. Och satt där och vågorna kluckade in så fint. Och satt och filosoferade och tittade på den otroligt vackra naturen i Norge. Och då när vi sitter där så plötsligt så flyter in två stycken vita bitar. Och så lägger sig vid strandkanten. Och Kalle Holmgren, han gick fram och plockade upp dem där. Och så satte han sig vid elden. Och så började han lite rytmiskt och föra fram rytmiska sambatoner. Och det var så stämningsfullt och det var så mysigt på något vis att när vi kom hem sen till hotellet så satte jag mig ner och skrev stolparna på en melodi som sedermera blev en samba. Och det var den jag tänkte vi skulle spela här för att det är så speciellt med den här frigoliten. Och när det gäller Norge så heter det inte frigolit utan det heter isopor. Och därför heter den här samba isopor. Samba isopor. Det är att spela så det ryker om det brukar vi säga.